Tja Falken. Tjena. Falken Returns. Ja. Fan vilken snyggt du är då. Falken? Ja just det. Det är Höken så. Ja just det, Höken var det. Bytte namn, det visste jag inte. Ja, det är bra att jag glömt bort. Ja. Får slänga in dina grejer. Men du är taggad för... Ja, jag är taggad. Lite äventyr. Jag är taggad. Fan, det blir bara du och jag. Professorn hoppar av. Han... Jaha. Han mådde inte bra så. Ja, men det blir kul. Ja, vi kör så länge vi orkar. Vi ska till ett ganska häftigt ställe. Hallå och välkomna till en ny vlogg också, det glömde jag säga. Ja. Nej, vi ska tillbaka till stället vi har varit förut på och vi har fått ganska mycket där. Okej, okay, ja. Mycket EVPs och... Ja. Så vi får se. Vi fick en konstig grej på värmekameran också. Den har jag ingen värmekamera. Men nej, men jag har med mig värmekamera. Ja, ja, bra, bra. Så vi får se om man kan få mer. Ja. Men vi packar in det så pratar vi vidare sen. Gör vi. Då kom vi iväg på, eller en bit på väg här. Ja. Och du berättade att du låg och vila lite innan du spökjakten. Ja, precis. Så fick du en liten förnimmelse, vad heter det? Ja, jag låg ner och skulle vila lite och ja. Så blundade jag. Och då fick jag någon sån här, ja, någon vit, mellan vit, blå, gul, grön, dimma eller något så här, kom och gick. Okay. Men jag vet inte vad som är det, vad är det för tecken eller någonting. Så det kanske kan komma något sånt i natt? Risken finns att det är någonting, ja. Att en vit dimma eller en gul dimma ja. Kan komma i natt. Låter intressant. Det är någonting, jag hoppas att det händer någonting. För du är lite mottaglig, eller? Ja, jag är mottaglig. Ja. Så, nej, vi hoppas. Det är fin kväll vi åker i alla fall. Vi är lite utanför Västerås, men precis. Vi ska inte säga vad vi ska. Men nej, hemlig ort. Ja, vi har slitt längre fram. Precis. Yes, nu är vi framme. Där är huset. Det berömda huset. Mm. Som vi har sett på film. Ja, du har sett det på film. Det ser ju väldigt spökligt ut där. Eller? Ja. En röd fåtölj med en sko i. Har du öppet där? Klart. Just det där som så stökigt, ja. Nu ska jag hålla kameran still där. Oj. Åh nej, hela jävla taket rasar in där. Peter, hela taket rås in. Här var ju det bästa rummet här inne. Ser du? Ja, kolla lite. Det är ju rätt stort annars. Och hål i golv också. Ja, man får nog ta lite lugnt där. Eller? Det finns två trappor. I
finns en annan trappa på ett annat. Ja, det finns det till. Mm. Nu får nog ta det försiktigt om från där rasa in. Inte rasa igen. Åh, kolla här då. Här känns det okej. Det känns som att de har rivit ut mer än vad det var förr. Ja, men det är väl var folk har pajat. Det här är den andra trappan, just det. Lever du? Ja, men här, här finns det för lite. Visst är det alla de här jävla händerna på dörren. Det var lite äckligt. Så här såg det inte ut sist. Taket är en jävla barnrum. Man får lite så konstiga vibbar här. Eller? Här är det ju rasat. Ja, du ser. Från vinden. Det finns någon i det här huset. Dockstort. Eller pul. Ja. Här är hålet, ja. Ja. Man får hålla sig borta från den här delen av huset, tror jag. Vad säger du? Vad sa du för något? Det är rummet får man inte gå in. Ja, men här kan man vara. Ja. Och sen på den här sidan av huset. Precis. Vi skiter en bort. Jag kände på golvet där. Det kändes okej, men nej. Jag får en känsla. Nej, jag ska inte gå in i det rummet. Ja, så kan man gå upp på vinden här, tror jag. Ja, det tror jag inte. Vad kunde det för? Jag vet inte. Här är halva vinden bra antagligen. Där är rasa som man får vara på halva. Ja. Så här ser det ut. Jag får vibbar i alla fall. Jag har lite hög puls. Jag får den här känslan, var försiktig. Ja. Det får jag. Det är bara för att man kan ramla ner. Vad fan är det där? Ja, radiosänder. Mm. Till Nobil. Ja, de har barn, mycket barn här. Nu ska jag se, här är trappan ner någonstans. Här. Där kommer den ner. Här. Det här är riktigt snuskigt. Fotsteg.
är det någon här? Kan ha varit fotsteg, jag vet inte. Det var fotsteg där. Ja, vi kommer tillbaka snart. Vi ska bara gå upp och hämta lite grejer. Jag tror jag hade fotsteg två gånger. Kanske. Ska vi gå ut och... Nu vet man liksom så. Ja, du fotstegen. Där nere, från två håll också. Jaha. Där nere i källaren. Vet du, jag gick ju där. Nej, men det var nere där nere. Alltså... Tack. Eller var det du? Det var utslag. Var det? Ja. Nej, du gick förbi, men jag vet inte, det kan vara något som... Ja, jag har mobilen på förresten. Mm. Så jag ska stänga av den här. Här känner man, när du öppnar där nere, känner du att det drar här? Det gjorde det inte förut. Jag bara får öppna, eller? Ja, antagligen. Ja, det är öppet där nere. Det är öppet där nere, ja. Men vi går ut och hämtar lite grejer och så tar en kaffe och så diskuterar hur vi ska göra. Ja. Ja, nu är vi framme vid nästa ställe här. Här är den stora byggnaden bakom här. För att se den när man... En jäkla mäktig byggnad. Ja. Vi har fått bra grejer förut. Vi ska upp där snart. Vi ska ta en liten läskeblask. En energi. Ja, du har energidäckare. Ja, jag har någon sån här... Och ny som jag måste prova. Ja. Och jag drack också en liten Red Bull. Och nu tänkte jag bara gå runt med värmekamera och en liten EMF-mätare. Det är ingången här borta någonstans. Och är rätt mäktig. Ja. Jag ser inte den. Om man ser värmekamera. Åh jäklar vad varm det är. Och den här lilla byggnaden också. Är den stor? Och den här. Jävla mycket skit på den här gruvan där. Här är ju schaktet ner. Här. Ja, du, nu verkar inte vara så mycket vatten här nu. Nej. Stålen ser så lite skum ut. Ja, den ser inte kul ut. Det var det här rummet som ser riktigt. Senast vi besökte gruvan fick vi flera ERF-röster. Och när vi går in i rummet här så låter det som en sådan röst. Elektroniskt röstfenomen, ERF, är ett påstått paranormalt fenomen som kan uppkomma vid inspelning på diverse inspelningsmedia. Här är sängen, så här hade de sett att låsta folk. Se. Nej, det såg inte kul ut. Se. Ingenting. Jag tror det var ett rum där.
Central. Ja, här är det bara rullar. Ja, toalett. Jag sätter dem, känner någonting här då. Det är bara gått runt att titta på det här. Nej. Sen när du är lite trött, det blir också så att man tappar fokus. Eller? Den här fick vi ganska bra. Har du sett den filmen du var, eller? Ja, jag tror det. Det hände rätt mycket. Jag tror, när vi gör ju någon video när... Något... Mm. Vad var det? En dörr. En dörr? Ja, det var en dörr som öppnade sig. Spökjakt Sverige återvänder till en gruvbyggnad de trodde de var klara med. Men det visade sig vara fel och de bestämmer sig för att göra en ny paranormal undersökning. Och de har nu mera fakta om de hemskheter som skall ha skett i just denna byggnad. Så vad är det för något som väntar på dem inne i mörkret denna kalla natt? Varför är stolen inplastad? Det är en dragspås. Det är kvinnan med oss här. Åh, jävlar. Men vad fan öppnade sig dörren när du gick förbi där? Sex, sex, sex. Jag vill avbryta här. Ja, ja. Vad sa du? Inga bra film där. 666. Bra dörren. Vi har varit två gånger. Ena gången var vi uppe i den här byggnaden. Ja. Men det är ju bara massa jävla trappor upp liksom. Ja, du sitter där. Ja, nej det är ju inte. Det leder upp till... Och sen var det hände ingenting där. Nej, det tror jag inte. Det var något som man måste bada sig så vill den här nere. Ja. Det sitter i marken. Lysa lite. Det finns någonting här. Kom till mig. Vad är det här? Här var det duschen. Det var här var det så steg. Och... Det är helt förstört alltså. Ja, jag har fått inte heller om att få sjunka upp alla däck. De blinkade till. Ja, men vi fick ju massa EMF förut. Släck då. I sån här. Släck lampan. Var är någon här? Var är någon här? Kan du komma tillbaks? Följer du med oss runt? För jag är nästan säker på att den blinkade till. Mm. Och jag gjorde skakade så här. Så. Nej. Mm. Och jag har hållit den hela tiden i handen. Det var här Danne fick första kontakten. Det var typ ungefär här. Här, ja. Ungefär. Är det någon här?
det blåser kallt. De bakom mig. Det här var en sån här soffgrupp med en tv och sådär. Aha. Som var helt orört. Mm. Men det finns ingenting kvar. Skittråkigt ju. Ja, det är ju lite synd. Vi kan gå ner här också. Ett rum. Här hade vi jävla mycket kontakter. Du har koll på din EMF. Här i det här rummet. Jättekontakt. Finns någon här? Kom till mig och ta på en mätan eller ta på mig. Jag som känner av. Som ett steg, typ. Mm. Jag hörde det andra ljudet, det tror jag var från början. Ja. Det är allt creep, alltså. Den här finns faktiskt kvar. Den här finns, men det finns faktiskt många som fungerar. Det gjorde jag i alla fall för 20 år sedan. Har du sett The Mangler med Stephen King?
Vad är det? En ond mangel som dödar folk. Jaha. Fick vi till och med en uppföljare, tror jag. Är det den? Kanske den här. Ja. Läskigt. Är den så obehagligt? Ja. Ja. Ja, det är en central. Mm. Det här är ett kort ställe, eller? Ja, det här är ett kraftigt ställe. För den här dörren, den rörde sig när jag var senast. Ja. Jag tror det var den som öppnade sig just nu. Det var så konstigt. Ja, här stod ju en soffa i alla fall. Ja. Där. Ja, men det var coolt att kolla lite. Ja. Vi gick ju bara igenom. Vi kanske har fått. Precis, vi fick så IVP som vi bara gick runt också. Ja, ja, det kan vi också. Har ingen aning. Men. Mellan vi pratar. Jag tycker vi satsar på en liten avrättningsplats utanför Bålsta. Det ligger i skogen också. Det blev inte den här avrättningsplatsen. Peter? Ja? Nej, vi hoppade den här avrättningsplatsen och vi hamnade vid en vikingagravplats. Vad heter den? Ödeshög? Nej. Ödeshög. Ödeshög. Aneshög? Nej, Aneshög. Ja, just så är det. Aneshög. Vi ska kolla här lite. Se om vi ser något. Jag är här med tjejen på dagen för att... Ja, det får jag se någonting. Du får gå först. Ja, där har du lite gravar där. Där, till vänster, till höger. Ja. Där har vi lite så här... gravar. Ställ oss mitt i mellan dem här. Och du ser, kolla hur många här. Ja, det är väldigt mycket. Sen ska de ha jättekullar i den framför er, väl? Ja, där är så är det rakt fram. Aj. Upp med EMF-en då. Om det finns någon här, kan du komma till den här lilla lampan som Peter håller fram, den lilla gröna? Nudda den. Kolla hur coolt det ser ut här, stenen. Oj, häftigt. Alltså, någonting känner jag ju här. Det känns lite konstigt där. Jag trodde att jag låg närmare vägen, det var ganska långt ifrån ändå. Ja, på sätt och vis är det ju bra för då hör man ju ljud runt om. Ja, det är mycket bättre. Ja. Kan du komma fram hit? Kan du göra något ljud? Eller påverka vädret? Med att det är som tung dimma. Det borde vara bra där, eller? Ja, det borde ju. Alltså, där är ju en sten, eller hur? Mm. Där. Ja. Jag tycker det ser ut som en stor någon där. Ja, det borde se fan ut. Ja, den är extra. Den är hög. Högre än alla andra stenar. Det är där sten, så det är mer sten där borta. Känner du hur lukten är? Det blir rök. Eller? Krut. Ja, det luktar nästan konstigt. Var kom det ifrån? Ja, det är stenen här eller någonting. Någon snugge sten. Eller någon som jobbar här. Det luktar nästan krut. Mm, det luktar nästan konstigt. Och det bara kom. Och nu är borta. Skönt. Ja. Jag tänkte om det är någonting vikingatiden och hugger sten. Ja,
Fan, nu börjar jag få vinters, eller så här, nattscen. Kom till oss om det finns någon energi här. Sötsiken är det där. Ja, och så många mer som stenar. Där är det jättemånga stenar, vi går och kollar. Åh, oh, det var något som flög, såg du? Det var typ som en orb som kom här. Åh! Oh. Såg du den, eller nej? Nej, nej, nej. Jag gick så att jag såg din skärm. Jävlar, den åkte ditåt. Jaha. När du säger det så börjar jag bara ryse. Vad sjukt. Ja. Undra om effekten i kameran. Och du såg den i kameran? Nej, jag såg den med ögonen. Jaha. Eller om den var någon nattfjäril. Nej, den kom snabbt och den lös. Ja. Nej, den ska jag ju inte sett utan man ser ju ingenting. Den kom ju härifrån någonstans. Oh. Vad hände? Ska jag säga en sak? Mm. Det gick någon förbi mig här. En svart byggfigur. Va? Ja. Jag gick precis här. Mm. Och så skulle jag göra så här. Och så ser jag något svart som passerar. Men den här blinkar ju inte till. Nej, men det kan ju... Men då är det någonting här ju. Jag kollar. Kolla runt lite här. Jag skulle ha tagit spett också. Något i skogen. Nej. Ja, hör du inte. Nej. Släck. Där. Mm, en är djur. Ja, en sån djur, va? Regnar det innan från en... Ja, den låter som fan på en träd. Mm. Skumt. Ja, men det här stället är ju ett ställe man kanske skulle kunna besöka, men... Eller? Ja. Ingenting där till gärna känna på den här. Ta på den här för mig? Ja. Mm, det är inte så ofta man får på sådana. Nej, det är sällan på den. Det är mera... Men du såg ju någonting och så jag såg ju någon orb-grej liksom. Ja. Ja, men det, då vet man att det här stället skulle man kunna ge mer tid någon gång. Ska vi gå upp på högen? Där kan man gå. Ja, det är en stege där på sidan. Det är där, lys där. Ja, där är mer såna stenar. Ja. De är större, eller? Så. Ja. Kolla hur stora de är. Oj. De ser skitbra i värmekon. Mm. Vad ja, coolt om man skulle se något springa ner. För värmekameran ser jättebra ut. Ja. Ja, en trappa. Ja, för att det är lerig blir om folk ska springa upp annars. Dagens djup. Ja. Klart vad nice. Nu står vi på någon grav här. Nu ska vi lysa ner här med
Och kolla här uppe, kolla. Här har du åttan. Ja, det är den man såg på. Då visar någon bild. Ja. Konstigt att de är... Det där, nu luktar det ännu mer. Ja, här luktar det ännu. Någonting. Kan... Om det finns någon energi, kan du komma upp dem så här? Ja. Och visa det för oss. På något sätt. Kom upp och kom till min mätare eller mig. Är det här de där stenarna är precis nedanför här? Ja, de är som en åtta. Ja, ja, just det där. Det känns som det står en massa folk där. Du kände det? Ja. Var är de vi var vid eller nej? Eller var... Nej, vi var ju här nere. Ja, nere där. Vi borde fan gått åttan. Ja. Ja, det var de här större stenarna kanske, eller? Ja, vi måste ner till att ställa oss i åttan där. Och här har vi dem faktiskt, där åttan. Och jäkla stora de var. Och nu är vi inne här. Finns det någonting på den här vikingen? Det var vikingar kvar. Tungan då? Mm, här som sitts konstigt faktiskt. Ja. Eller är det några stenarna? Som är utslöjda eller någonting? Nej. Visa det för oss om det finns här. Men kände du något när du var på dagen då? Nej. Det var mycket folk kanske. Ja, det var bara att det var väldigt fint här. Ja. Ja, vi går väl tillbaka då. Ja, nej, men där stället ska man kunna besöka. Man kan ju åka hit och köra live eller sånt där. Ja, precis. För det kan nog hända grejer om man har med sig lite mer instrument. Lite mer grejer och... Ja. Yes, jag tror vi får tacka för oss för den här gången. Och det här var Anus Höglöter. Ja. Ja. Och men vi kanske kommer åt även dit, kan vi köra en live eller något. Precis, framöver. För det var lite intressant. Jag såg någon orbgrej och du såg någon svart skugga. Ja, någon svart skepnad i ögonvrån. Så det finns nog mer grejer. Men nu blir det nog hemåt och sova. Ja, vi fick inget utslag på K2-mätaren här nu, men nej. Jag vet inte. Nej, vi var inte så, vi var väl 20 minuter bara. Precis. Och gick igenom lite. Ja. Men det såg häftigt ut. Ja. Så. Men just det, in och kolla på Peters kanal om ni vill se vad han håller på med. Det är tåg och sen försöka lägga upp. Nu har jag filmat lite för det som har hänt igår och idag. Ja. Får vi se vad som händer. Perfekt. Så kolla in, den ligger i länkar. Ja. Så får ni prenumerera och gilla och like oss. Så ses vi i nästa video. Ha det bra alla. Ha det bra. Tjof. Hej då. Hallå, Bullen här! Funderar du på att bli medlem på vår kanal, så gör gärna det för att stötta oss. Det betyder sjukt mycket för oss och vi kommer släppa lite videos där tidigare för er som stöttar oss på det sättet.